Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport. Och idag har vi fått besök av två fotbollskillar här. Karlstad fotboll pratar vi om. Och det är Per-Johan Karlsson, Karlstad fotboll, klubbchef. Välkommen. Tack. Tobias Johansson, Karlstad fotboll, sportchef. Välkommen. Tackar. Om vi börjar med dig, Per-Johan, vi är i december här nu och säsongerna har precis tagit slut. Mycket att göra? Ja, nu är det silly season, vad säger vi? Så det finns att ta i på många håll och kanter. Mm. Nu som alltid i och för sig. När det kommer in i en ny säsong så det är inte bara som dig som klubbchef utan det är ju större övergripande grejer också. Ja, nej man, det är pussel som ska läggas. Mm. Tobias, då, hur långt har vi kommit på den andra sidan? Där fick vi dra igång till sista matchen. Eller? Ja. Kanske till och med börja lite innan. Ja, det var ju lite speciellt på ett positivt sätt i år då, att vi var med i racet om kvalplatsen. Framförallt in i det sista egentligen, förutom kanske två sista matcherna. Så var det lite speciellt att kunna jobba lite parallellt med Superettan och Division 1. Då. Så att, samtidigt ville väl tränaren vara kvar i bubblan där, så vi rörde inte så mycket i det då. Så det är ju lite grann att stå i mer nu kanske då än vad det brukar vara eftersom vi var lite senare på det. Men det finns att göra där också. Vad långt har ni kommit? Ja, men ganska långt har vi väl kommit. Vi har ju träffat alla spelare och gått igenom truppen. För det första som vi, den som befintliga truppen som var och spelare har ju fått lämnat. Och vi har även spelare som har signerat nya avtal. Och alla avtal är ute för förhandling nu om man säger då. Så att vi inväntar väl ofta lite mer positiva svar inom kort där. Så vi är en bra bit på vägen. Mm. Per-Johan här. Det här året har ju varit andra året om vi säger här på den här starten med Karlstad fotboll här. Vad säger du om det här året? Ett steg i rätt riktning. Vi tar små steg framåt på alla fronter egentligen. Men det är sakta och säkert. Hoppas väl på ett lyft nästa år. Sportsligt och att vi kan ta kliv på andra arenor också. Men det är utmaningar, så är det. Andra arenor, vad pratar du då? Ja, dels är vår verksamhet på de äldre ungdomsåren att vi kan förbättra det, förstärka vår verksamhet uppe på Klasmossen när vi kan få det ihop med utvecklingslaget och att det blir en tråd att gå hela vägen upp. Att vi kan vara ett bra alternativ för den som vill lite mer med fotbollen och vill ha en bra tränings- och matchmiljö där uppe. Att vi kan göra det lite bättre tycker jag vi kan. Vi får vara ödmjuka, vi får kämpa på att göra det bättre. Vi behöver höja verksamheten på damsidan lite grann, göra det lite bättre. Vi behöver samhällsprojekt, liksom göra nytta på något vis. Hela den svängen, lyfta den verksamheten, göra det lite bättre för i den närhet där vi finns. Jag tycker vi kan ta kliv på alla plan, men vi ska göra så bra, bästa möjliga utifrån de resurser vi har. Det gäller att vara vettig och sansad i det vi gör. Men som sagt, ett litet steg hela tiden. Mm. Det var ju en ny klubb och en hel del nya lag också. Det är ju mycket som ska sitta ihop där. Ja, men så är det. Och initialt så kände jag väl någonstans att det här kommer förhoppningsvis kunna gå rulla på ganska bra. Men det är en smekmånad först och sen är det liksom en att processa vägen fram mot ett mål och den är inte rakt, den är krokig. Va? Det är man väl van med i och för sig som gammal tränare också, att det går inte rakt. Men det gäller att kunna navigera sig fram och få med alla och försöka få folk att dra åt samma håll och så. Och det är en utmaning i våran stad. Liksom vi ska hitta samarbetspartners på alla plan, kommun, näringsliv. Och på något vis en gemensam front för fotbollen i Karlstad. Karlstad fotboll ska vara... Ska tänka fotbollen i Karlstad i stort också. Jag har ingenting emot om vi har bra verksamhet runt om i stan. Vi behöver på något vis ena fotbollsdrivet för att få det att funka i den här stan, tycker jag. Tobias, jag sportsligar om du kommer in på det här. Man har ju känt ifrån sidan hur det har ändrats mycket i laget. Berätta lite om hur du ser på den sportsliga säsongen. Men alltså, såklart när man sitter där och summerar den så får man ju vara nöjd. Vi hade ju ett utsagt mål att topp 5 ska vi försöka vara med den här budgeten och den truppen som vi har. Vi visste inte riktigt vart vi stod. Det var mycket nytt med Kostas och Filippe och de hade fått jobba ett halvår bara med laget istället för att ha varit med längre. Så att summa summarum så är det bra. Sen kan man också se tillbaka på framförallt våren som vi har tappat
lite för enkla poäng. Lag som vi absolut ska slå, framförallt på hemmaplan, och lag som har figurerat lite längre ner i serien, där vi har kanske, när vi summerar serien sen, missar de poängen för ett kval. Sen har vi gjort en hel del väldigt bra matcher också, och framförallt hösten, när det är ett år som Kostas hade fått jobba med spelarna och Filippa, att då ser man ju verkligen en utveckling där på träningen som vi bedriver, det professionaliteten som har kommit in, att det verkligen har satt sig och spelarna på lätten ramlar ner lite. Vi är extremt starka. Och lite grann som du var inne på, att det har ju varit ett rotationssystem som folk runt om har liksom undrat att varför är det så där. Och det var ju nytt för spelarna, men det har också varit enbart positivt hos spelarna själva. Det är ingen som går safe, oavsett om du är kapten eller om du har spelat 200 matcher eller en match, så är du gäller att vara på tå och vara beredd. Och det har gett utslag faktiskt. Mm. Jag tänker för sådana här som följer ytligt och sådär, de vill ju veta vilka som spelar i laget, men det har ju varit många olika som har lirat med. Ja, absolut, och det, jag håller med dig, det är lite osvenskt. Jag ställer lite prov på den som ska följa laget. Det gör det, och det är klart att då får man se, det positiva är att man får se väldigt många spelare i action, mot att man brukar ha de här 7-8 som alltid tuggar och går, så jag tror att folk kommer vänja sig, och det är nog bara att vänja sig, för det kommer att se ut så framöver också, men jag hoppas att det ska vara positivt. Mångårig tränare Per Johan också, vad säger du om det här med rotationssystem? Nej, det har varit en utmaning, tror jag, för inte bara för följare utifrån utan även för oss internt också någonstans, och vänja sig vid det. Men för varje gång man sitter och pratar med Kostas och lär känna honom mer och mer och hans resonemang och hans tankar, så ställer jag mig bakom hans tänka, så absolut, jag tycker det är en frisk fläkt i Kostas-fotbollen, och jag tycker också, om man ser på sättet som han har utvecklat och med den här fysiska touchen som de har anammat, som jag håller som väldigt hög nivå, som vi nog inte varit i nätet om förut i Karlstad. Så är det ju någonting som är väldigt spännande att få ta del av och se vart det tar vägen. Så att, nej, men det känns bra, men visst, utmanande har det varit ibland. Vad säger du om spelet? Ja, det också. Ja, men just att tittar man på de här viktigaste matcherna i höst, så tycker jag att när vi har mött bra lag så är det ju det är en annan dimension. Liksom. Det är ett Karlstad-fotboll som inte ser ut så som den har gjort kanske några matcher då och då. Utan här finns det finns en metodik, det finns en jämnhet, det finns någonting. Det ser stabilt ut, det ser intressant ut för att det skulle faktiskt kunna bli en elit av det här. Men det är en process, och han har sin metodik, och den har han följt egentligen från när han kom då förra sommaren. Att, oavsett, han har ska inte tävlas på varje träning. Ja, men också, det har inte varit den där, jag som gammal Ljungskilepojke, en lång boll är väl inte helt fel någon gång. Men han har haft i sin metodik oavsett motstånd och jobbat, så här ska det spela, så här ska det funka. Och han har följt sin linje och gjort det bra och på något vis hållit det han har sagt också. Vi kommer liksom flytta fram positionerna successivt och alla ska vara med och gruppen sitter ihop och så vidare. Och det har ju verkligen funkat. Så att, nu blir det väldigt spännande till nästa år, får väl Tobbe känna mer på. Men just att slår vi ju inte underläge nästa år, utan det blir ju kanske ett helt annat mindset som måste fram hos spelare och ledare och hos oss i föreningen också. Att nästa år så blir det skarpt läge på ett annat sätt, tror jag. Ja, Tobias, det tränas ganska hårt. Det kanske man kan ha nytta av in i nästa säsong, de som har varit här det här året. Ja, det är helt rätt som du säger, och det är ju också som PE var inne på, att det är en helt annan nivå. Vi pratade lite om det du också innan här, att det är någonting som spelare som kommer från Allsvenskan med Jakob Eriksson. Vi har Lukas Röse som lämnar oss för Allsvenskan, och jag själv har varit med på elitnivå i några år. Det här är alltså, det är en annan träningsmängd. Det är annan... världens största sport, ska vi... Ja, precis. Och det som de har infört här och som spelarna har namnat nu, det är ju tufft. Och det är tufft för en division 1-nivå med jobb vid sidan av och sånt att klara av det. Men jag tror att vi har med oss jättemycket av det nu, att behålla stommen som är inriktade på att det är det här som gäller för att ta nästa kliv. För division 1 är så pass bra, så vi ser ju med tillförsikt fram mot nästa år. Även om det är 8 december idag och mycket är inte klart än, så känns det spännande med det som är på gång. Och veta att tränarna är kvar nästa år. Det jobbas på ett bra sätt. Och vi ska flytta fram positionerna ännu mer. Det känns som att det är någonting på gång på riktigt. Det är ingenting som vi bara säger. Ny säsong kommer det ju som sagt. Som det alltid gör. Då, va? Och ibland brukar det ju vara nedflyttade lag och uppflyttade lag som kommer. Så att det kan göra att spetsen i serien blir mycket tuffare. Hur ser det ut inför 22 där? Ja, nu har det ju varit klart med kvalspel, och vi blev ju av med både Brommapojkarna och Dalkull som gick upp från våran serie, vilket jag ser väl som egentligen ganska bra, för det är två starka lag med stora budgetar, bra spelare som vi har mätt oss med på plan givetvis, men i långa loppet så är det ju bra att de får spela högre upp så att vi får konkurrera på samma villkor, tänkte jag säga. Men det är ju en öppnare serie som det ser ut nu, med Vasalund som kom ner, Akropolis kom ner, så det är ju lite öppnare och kanske sportsligt sett ett bra läge också.
om vi får till det så som vi vill. Mm. Helhetsmässigt här då, jag pratar med dig Per Johan här inför 22 här, vad tänker du? Det finns utmaningar, men återigen, vi vill ta ett kliv på alla fronter. Vi vill spela roll på många arenor, men någonstans så Karlstad fotboll är en viktig bärande element för att vi slog oss samman de här påsarna. Liksom. Det är ju på något vis, vi vill försöka få upp ett lag i eliten. Det är en jätteviktig, så det är klart att vi vill ju ta det ansvaret och satsa mot det. Men vi vill ju också få fram spelare från Karlstad och Värmland i större utsträckning än vad som har varit, så att det blir mer en publikdragande faktor att gå till arena och se. Jag vill väl drömma det att 2023 på en ny arena, att vi så småningom den hösten, om allt går som det ska, att vi kanske kan få vara i Superettan och att det successivt kommer med fler spelare från närområdet oavsett var de växer upp i den här stan, så att vi vill kunna vara ett alternativ för att kunna spela elitfotboll här och inte nödvändigtvis någon annanstans då, utan man faktiskt kan gå hela vägen här oavsett var man växer upp liksom. Ni har ju ett division 2-lag också. Ja, division 3 nu då. Ja, precis. Ja, där, men det är lite grann som jag var inne på förut. Slussa upp. Ja, men så är det va. Och det gäller ju någonstans att en god träningskultur uppe på Klasmossen för våra äldsta juniorlag som då ska ta ett nästa steg i utvecklingslaget. Nu råkade det vara division 3. Det var synd. De tog 30 poäng och presterade tillräckligt bra i höst för att kunna hänga kvar. Men tog för lite poäng i de viktiga matcherna. Men även om väldigt, väldigt nära följer på målskillnaden. Men nu blir det division 3, då får man ta det därifrån. Unga killar måste ju vara fokus på det. Och så måste hög träningsnivå och hålla igång träningskulturen. Spela mot bra matcher och match och träningsmiljö på den nivån. Så hoppas vi att många killar, förvisso unga, men ändå tar chansen att tävla på sina årvillkor och visa upp sig. Och inte bara vara komplement i division 3, utan man måste nog visa upp sig lite extra. För steget upp är långt, alltså, det går inte att komma ifrån. Men återigen, det är bra om vi har bra verksamhet runt om i Karlstad. Andra klubbar har bra spelare som hittar sin nivå för att utvecklas och ta ansvar. Så får vi se. Då kan vi vara ett alternativ senare sen också kanske. Va? Så att, eller att vi får spelare som går hos oss som kanske går någon annanstans i någon annan klubb. Vi behöver tänka bredare än bara Karlstad fotboll. Det här att få fram ett sånt här bra lag, det är ju så mycket olika parametrar. Vad letar ni efter för någon typ av spelare? Nej, men typer, det är ju, kostar sig ju ganska, om vi ska inte gå in på detaljer så, men den är ju ganska medveten om vad vi vill ha för spelare, och sett ur klubbens perspektiv så behöver vi ju ha de här som brinner för rätt saker, som också vill, som vi också tar nästa steg och som kanske inte är här för att spela i ett lag i stan. Ja, men det är det bästa laget vi kan spela i, det är gött att vara här i stan, och det är liksom det vi måste ifrån, och få spelare som brinner för att ta nästa steg ihop med oss i klubben. Om man vill spela högre upp, att man gör det tillsammans med Karlstad fotboll, och sen är ju vägen öppen såklart. Men det är dit, det är karaktärsspelare som har det rätta tänket liksom. Och division 1 är tuffare som jag sa, det är ett jobb i sidan av som krävs, det är extremt mycket tid som läggs ner på resor och träning, men det är nog, måste folk som är medvetna om det och som gör det på rätt sätt. Så det är ett jädra pusslande, det är svårt att hitta de här, och det är lite fingertoppskänsla ibland och lite tur ibland som man ska ha, men sen som PE, vi måste ju bygga de spelarna själva. Vill du ha en stomme här också? Mm. Ja, precis, och det är det som, framförallt med den tränarparet vi har nu då, så är det ju bra. Vi har ju fått en stomme nu som har anammat detta och som förstår vad det handlar om. Då är det ju lättare för spelare som kommer in och falla in i ledet också, när man har ett omklädningsrum som driver åt rätt håll tillsammans med en tränare. Och så det är väl där jag ser stora förändringar som har skett senast. Det gjorde tidigt klart med Belander här också, Andreas, ja. Där, och det är ju en karaktär för er då. Absolut, det har ju blivit, det är ingen Karlstad. Det behöver ni några stycken. Ja, precis, det är ingen Karlstad-kille på långa vägar, men det har ju blivit en liten fanbärare och kapten och har mycket, mycket egenskaper som är jättebra i omklädningsrum och sånt. Och även Sarkovic som förlängde nu är också en kille som är otroligt nyttig för det här och behövs för att bygga mot det målet vi ska. Mm. Och sen en annan sak här, det har ju varit den här skiten i världen här nu, så folk kanske inte har tittat på spelarna lika mycket, och det känner väl de också utav att de inte har varit lika mycket i ljuset. Ja, men så är det. Så är det definitivt så. Vi behöver bygga upp en, liksom få med publiken igen på noterna, och det bästa vi kan göra är att försöka få ett slagkraftigt lag som kan vara med från början, och det är vad vi hoppas på. Men sen är det, jag håller med i det som Tobbe säger, jag tycker det är en viktig grej som ändå med skillnad på några år också, att
om vi försökte värva hit någon spelare från högre upp, och så har vi själva inte den, den klassen på det vi håller på med och på träning. Faciliteterna förvisso, men vi kanske inte har den kvaliteten på träning, på allting runt om. Så vi kan mäta oss med någon som kommer från Superettan, och då blir det att man går ner sig istället i kvalitet. Men nu är precis med den tränarstaben som vi har nu, så på något vis så har vi steppat upp på den nivån, så att steget behöver inte vara så långt för någon som kommer. Som ett exempel med Jakob förra året, som kommer in igen. En viss nivå och kan mötas på den nivån, så att vi kan bli bättre istället, så att inte spelare stagnerar hos oss. Jag kan tycka att det har varit fallet tidigare. Några år. Men det är ju trevligare när ni plockar in en kille som Jakob Eriksson. Absolut. Istället för att, som det var kanske för många här hans år sedan, att det kommer någon som gör det sista de gör i karriären här. Sen ska man ju vara tydlig och tillägga att vi har ju extremt mycket för att vara ödmjuk och jobba i föreningen också, för att vi också ska vara en sån professionalitet, och vi är ju långt därifrån nu, men vi jobbar ju också åt rätt håll, och med ideella krafter som det är då, så försöker vi verkligen så gott vi kan. Men där har vi, som du var inne på också, vi har en del att jobba på, och det går åt rätt håll, men det ska mötas liksom, så att allt jobbar åt rätt håll. Så. Om du får hoppas på någonting, hur det ska se ut på 2022, vad säger du på Johan? Vi ska vara med i toppen från början med vårt representationslag, och vi ska vara med och nosa, och vi ska naturligtvis ta steget när säsongen är slut. Det har varit helt fantastiskt. Jag tror också att vi har på något vis byggt upp någonting som faktiskt skulle kunna ha en grundnivå för att klara sig ganska bra på Superettan också sen, för att kanske inte behöva. Det gäller ju att vara hållbar, som är ett modernt inneord idag, men sportsligt även på andra arenor. Men jag tror att man ser lag som kommer upp i Superettan. Min egen klubb var uppe för några år sedan, gamla moderklubben i Ljungskile, och sen studsar tillbaka direkt. Jag tror att det måste man undvika om man tar steget upp. Men kan vi ta steget upp, så skulle det betyda så mycket för föreningen även på andra arenor återigen. Det ger er energi. Ja, det är klart. Det skulle generera otroligt mycket för hela föreningen. Så att det är den viktigaste pusselbiten. Det är på något vis skapa resurser för att ge Kostas och kompani en ärlig chans att vara med och utmana i år. Då. Det är liksom det första. Men sen har vi otroligt viktiga andra bitar som vi också vill göra skillnad på naturligtvis. Men det skulle betyda mycket om vi klarar att ta det steget. Samma fråga till dig, Tobias. Ja, men det blir ju ungefär liknande. Men jag ser ju lite mer att vi kan få tillbaka, som vi säger. Jag vet att det finns en publik där ute som gillar fotboll. Och vi har pratat mycket om att det finns ingen kultur där. Men jag tror att många är nyfikna på det här laget. Och kan den här eländigheten släppa i världen också, så vi kan ta in fulla, så vi kan gå för fullt på matcherna. Så är det varit roligt att få lite folk som tjoar och hejar på oss och kan se det här laget. Och vi kan förhoppningsvis göra så att det blir roligt att se på oss. Och vara med i toppen från början. Och ta det där klivet som vi alla vill. Det är väl det som sitter längst in ju nu, man tänker på i alla fall, som alla har. Per-Johan Karlsson, klubbchef, stort tack för att du tog dig tid. Ja, tack så mycket. Tobias Johansson, sportchef, Karlstad fotboll, stort tack för att du tog dig tid där. Tackar. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Telia, Kom Hem, sociala medier, Twitter, Facebook, Instagram, och ni missar väl inte att se oss på glimt.tv. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.